Vi ska titta på något som kallas för en Maclaurin-utveckling. Och innan vi börjar räkna på det så tänkte jag visa grafiskt vad tanken är. Här har jag en funktion som heter e upphöjt till x. Den kan ju vara rätt bökig att jobba med ibland. På många olika sätt egentligen för att få ut ett värde här. För e är ju inte ett särskilt jämnt och fint tal. Så då visst vore det bra om jag kan anpassa den här funktionen och säga att den fungerar ungefär som ett polynom. För polynomer är väldigt trevliga. De är lätta att stoppa in siffror i och så vidare. Och rätt lätt att beräkna för hand. Så en anpassning till det här vore till exempel att jag skapar ett polynom som försöker likna den här så mycket som möjligt. Och det är mitt första steg. Jag tittar på en punkt. Jag kommer välja x är lika med 0, för det är där vi har Maclaurin-utvecklingen. Vill vi ha en annan punkt som vi går utifrån, till exempel 1 eller något annat, då kallas det här för en Taylor-utveckling och ser lite mer avancerad ut. Men det är i grund och botten ungefär samma sak. Så här är mitt enda krav, att den har samma y-värde i nollan. Det blir inte särskilt bra anpassning. Det funkar här i närheten, men rätt fort blir det dåligt. Det hade varit ännu bättre om den hade haft samma lutning också. Så om vi har samma derivata och samma punkt då som den här, då börjar det helt plötsligt se mycket bättre ut. För då kan vi även vara lite en bit ifrån här och lite en bit ifrån här. Det stämmer rätt bra. För att få det ännu bättre så vill man även att andra derivatan ska vara samma i den här punkten. Och då ser det ut så här. Passar ännu bättre. Och sen när jag fortsätter lägga till tredje derivata, fjärde derivata, femte derivata och så vidare. Då ser vi att den här blåa linjen som är ett polynom, den anpassar sig väldigt väl till den här funktionen som är en exponentialfunktion. Givetvis skulle jag titta jättehögt upp här borta, då skulle det inte se likadant ut. Och vi ser ju att vänstersidan inte ser så bra ut här för tillfället. Men när jag fortsätter öka så kommer det faktiskt att bli bara bättre och bättre. Så. Hur ser det här ut rent matematiskt då? Jo, vi har ett polynom, f av x, som är oändligt långt. Vi har en nolltegradsterm. Vi har en första gradsterm, en andra grad, en tredje grad och så vidare. Det här kan man på ett smidigt sätt skriva med en summa. Och det här summatecknet, det fungerar så att man börjar på ett tal här nere. Jag säger att k är 0 från början. Och då sätter jag in 0 överallt här. Så jag a 0 gånger x upphöjt till 0. Nu vet vi att x upphöjt till 0 bara är 1. Så här står det a upphöjt till 0. Sen fortsätter vi och så ökar vi ett steg. Och så tar vi plus, för detta är en summa. Så vi kommer plus mellan varje term. Och det här säger hur ser termen ut. Så den, en term som har k lika med 2. Den har till exempel a 2 och x upphöjt till 2. Så det är den här termen. Och sen säger vi var vi vill sluta, och den här gången vill jag inte sluta utan jag vill fortsätta till oändligheten. Så det är en oändligt lång serie. Vi kan derivera den här, och jag väljer att bara titta på de fyra första termerna. Resten fortsätter ju också givetvis i oändligheten. Så deriverar jag den första, ja, vi vet hur man deriverar ett polynom. Vi kan derivera det många gånger. Nästa gång jag deriverar försvinner ju den här och jag får ner några saker till. Jag deriverar den här. Nu har jag skrivit om 3 gånger 2 till en 6 här. Och så fortsätter jag då att derivera. Så kan man skriva derivatan på det här sättet. Om jag sätter ett tal inom parentes så betyder det derivatan nummer k. Och den här derivatan, den kan jag då beskriva på följande sätt. Att om jag har fått ner ett tal här. Vi tittar till exempel på det här talet. Det började på x upphöjt till 3. Det betyder att första gången jag deriverar så trillar det ner en 3. Nästa gång jag deriverar så trillar det ner en 2. Nästa gång trillar det egentligen ner en 1 också. Så det här talet som står här, det är 3 gånger 2 gånger 1. Och ett sådant skrivsätt finns inom matematiken, att man tar ett tal, man tar gånger talet innan och så fortsätter man hela vägen tills man kommer ner till 1. Då kallas det för k-fakultet. Så det talet jag kommer få fram här som det första talet, som inte är 0 då, det är k-fakultet gånger ak. Så i det här fallet 3-fakultet gånger a3. 3-fakultet är 3 gånger 2 gånger 1, alltså 6.
Och sen kommer vi få en massa termer extra här då som innehåller x och några x kvadrat och några x kubik och så vidare. Men de bryr vi oss inte om riktigt just nu. För det här handlade egentligen bara om vad som var när x var lika med 0. Och om x är lika med 0, då är alla termer här till höger 0. Och det enda som är någonting är den här. På samma sätt, om jag ska ha f' av 0, då försvinner ju allting som har ett x, för det blir bara nollor. Och det enda vi får är a1. Sen får vi då a2, fast inte ensamt, och a3 inte heller ensamt. Och här får vi även den här termen. Men vi får den här fakulteten i början. Så om jag då vill jämföra det här med en funktion, säg att vi hade g av x som var e upphöjt till x. Den här är ju väldigt snäll, för det är ju nämligen så att om jag deriverar den här, oavsett hur många gånger jag deriverar den, säg att jag deriverar den k stycken gånger, så är den ju fortfarande precis likadan. Och det betyder att om jag stoppar in derivatan med k och en nolla som x-värde, då får jag alltid 1. Så den här funktionen är väldigt, väldigt snäll av sig när vi ska skriva den. Och det var därför jag valde den som en rätt så trevlig start. Vi ska göra något värre snart. Så om jag nu ska jämföra och få alla de här att bli lika med 1, då kan jag ju direkt se att a0, det måste vara lika med 1. För det är ju det som vi ska ha här. Det här måste ju bli lika med 1 eftersom alla steg blir lika med 1. Och jag kan även nämna det att den här nollte derivatan i steg 0, det brukar man kalla för den vanliga funktionen. Vi har första derivata, andra derivata, tredje derivata och så vidare. Men det här brukar man kalla för nollte derivatan, den vanliga funktionen. Och det är bara för att man ska kunna skriva det här på ett snyggt sätt i slutändan. A1, ja, den här blev ju bara A1. Och A1 måste vara lika med 1. På A2 blir det lite värre. Så på A2 så ser vi att två stycken A2 ska vara lika med 1. Så det betyder att A2 måste vara lika med en halv. På A3 så får vi här att vi får 6A3 ska vara lika med 1. Så det måste bli en sjättedel. Och det här är då termerna som man kan skriva att e upphöjt till x, det är 1. Och sen så har vi 1x, enligt den här då 1x. Sen ska vi ha en halv x kvadrat, det kan vi ju skriva som x kvadrat genom 2. Sen ska vi ha en sjättedels x kubik, det kan vi skriva som x kubik delat på 6. Och så vidare. Och fortsätter vi i oändligheten så blir det här faktiskt precis den här funktionen. Och det här kan då användas till exempel om jag vill ta en matris upp, eller e upphöjt till en matris, för då kan jag stoppa in en matris här och en matris här, ja, och så vidare. För vi kan köra multiplikation med matriser. I alla fall kvadratiska matriser då. Och det betyder att vi även kan beräkna e upphöjt till en matris. Och det finns faktiskt anledning att göra det ibland, men vi hoppar över det. Så generellt, hur ser det här ut? Jo, det här a, k, det är derivatan av min funktion. Derivatan nummer k i punkten 0. Och delat med k-fakultet. Så det här är sättet att, som jag får fram alla mina termer. Så det här gör då att vi har en liten genväg där vi vill skriva ihop allting. Så säg nu att jag har en lite värre funktion, g av x. Jag har inte bara e upphöjt till x utan e upphöjt till x kvadrat. Den här är helt hopplös när vi ska hitta primitiva funktioner. Så då vore det bra att ha den här som ett polynom, för det är ju lätt att hitta primitiva funktioner av. Så då finns det lite olika knep, men vi ska börja med det här jättetråkiga, att derivera den några gånger. Och jag tänkte vi deriverar den här 4 gånger, det får duga, sen orkar jag inte med mer. Första derivatan går fort, den inre funktion. E upphöjt till x kvadrat och sen gånger den inre derivatan som är 2x. Det var lätt. Andra derivatan, den blir lite värre, för nu har vi en produkt. Och då deriverar vi den första. Den ser ut så här, e upphöjt till x kvadrat gånger 2x, det har vi redan sett innan. Men sen
gånger den andra delen oförändrad. Sen får vi ta plus den första delen oförändrad. Gånger den andras derivata. Nu kan det vara rätt schysst att skriva ihop det här så vi får lite kortare nästa gång vi ska derivera. Så jag bryter ut det här e upp till x kvadrat. Och här får vi då 4x kvadrat plus 2. Vi deriverade en gång till. Och då kör vi samma sak igen. Derivatan av den första biten. Det blev ju det här, det vet vi. Och sen gånger den andra oförändrad. 4x kvadrat plus 2. Sen har vi den första delen oförändrad. Gånger den andra derivata blir ju bara 8x. Återigen, sätt ihop det här. Vi ser att vi har 8 stycken x kubik. Sen den andra här så har vi 4x. Och här har vi 8x. Så det blir totalt 12x. Sista steget. Fjärde derivatan. Det brukar vara rätt vanligt här att man även skriver parentes 4. För att man orkar inte sätta streck i evighet. Och det blir jobbigt att räkna dem också. Derivatan av den första. Den kan vi nu. Och sen gånger oförändrat. Så det är bara att skriva av här. Sen tar vi den första oförändrad. Och gånger den andras derivata. Och då borde vi få 24x kvadrat plus 12. Och vi kan väl nöja oss med det där. Vi behöver inte förenkla det här för vi ska inte ha det till någonting vettigt snart. Då behöver jag ta reda på vad händer om jag stoppar in en nolla som x överallt. Och jag skriver bara efteråt här vad som händer. Stoppar jag in en nolla här så får jag ju talet 1. Ni får stå ut med att jag skriver så här. Jag behöver ha lite kompakt här för att kunna prata lite om det. Stoppar jag in en nolla här så får jag 0 här. Jag får 0 här. Det blir bara 0. Stoppar jag in en nolla. Den här första biten den blir 0. Den här andra biten blir 1 gånger 2. Vi kan även se det här då att det här blir 1. Och det här är 0 och det blir bara en 2 i slutändan. Den här innehåller x överallt här. Så den här kommer bara bli 0. Och den här sista biten. En etta här, en nolla här. Och det betyder att vi får 12. Om vi stoppar in en nolla i den här fjärde derivatan. Det betyder att jag kan nu skriva ut min lilla formel för e upphöjt till x kvadrat. Den borde ju då bli en etta. Sen har vi inga x. Men vi har 2 stycken x kvadrat. Nästan. Vi har 2 stycken x kvadrat delat på 2 fakultet som är 2. Vi fortsätter. Vi har inga x kubik. Men vi har några x4. Så vi har 12 stycken x4 delat på, vi kommer ihåg, 4 fakultet. 4 gånger 3 gånger 2 gånger 1. Det är 24. Och vi ser att det här är ett rätt bökigt sätt att göra det här på. Det tar lång tid att komma fram till termerna. Visst, vi kommer hyfsat fort framåt. Men det finns faktiskt en genväg. Många gånger när man gör det här, då har man stora tabeller på de vanligaste funktionerna. Och en vanlig funktion som man har då, det är ju den här e upphöjt till x. Så säg att jag tar min funktion e upphöjt till x, den här hittar jag garanterat i en bra formelsamling. Tillsammans med en hel hög av andra funktioner. Och sen tar jag byter ut emot x kvadrat här uppe. Då skulle jag kunna skriva av ettan. Sen skulle jag kunna ta x upphöjt till 2. På den här så tar jag och byter ut x upphöjt till 2. Och så får jag det upphöjt till 2. Då får jag x upphöjt till 4. Delat på 2. Vill jag ha nästa term sen så tar jag x upphöjt till 2 här. Upphöjt till 3. Det blir x upphöjt till 6. Delat på 6. Och så fortsätter vi den. De här två är faktiskt samma. För jag ser att 2 delar på 2. De tar ut varandra och vi får x kvadrat som var här. 12 och 24 kan jag ju förkorta mot varandra. Då får vi 2 kvar här nere. Och då har vi x upp till 4 delar på 2. Så
Det här sättet gick betydligt fortare. Jag behövde inte derivera någonting överhuvudtaget, utan jag behövde bara sätta in det som var här. Finns det någon nackdel med det här? Ja, det gör det. Ibland har jag lite andra saker som sitter här inuti. Om jag vill ha i upphöjt roten x till exempel, då skulle jag kunna sätta in roten x och roten x och roten x. Det blir ju någon sorts utveckling, men det blir inte en Maclaurin-utveckling, för vi har roten x, som då inte är en sån term som vi vill ha med. För vi vill ju bara ha det som ett polynom. Så visst, finns lite för- och nackdelar. Finns en annan nackdel med det här Maclaurin. Säg att jag skulle vilja ha ln av x. Här har jag ett jätteproblem, för här kan jag inte stoppa in nollan. För ln av noll är inte definierat. Vi närmar oss minus oändligheten om vi går från höger. Så hur gör jag den här? Jo, jag skulle kunna utveckla den runt en annan punkt. Till exempel när x är lika med 1. Då får jag en Taylor-utveckling. Vanligare är faktiskt att man istället gör om funktionen och säger att den heter nu ln av x plus 1. Så den här kommer ni hitta i en tabell. Och anledningen är då att den här är jättelätt att utveckla kring x är lika med 0. Och då kan vi få en hyfsat bra utveckling av den också. En del utvecklingar, de gäller i oändlighet, som den här. Det går faktiskt att stoppa in, om jag har oändligt många termer så kan jag få vilket x-värde jag vill. Även för den här då. Vissa går inte lika bra, utan de har bara en viss liten bit där de gäller. Och det kanske blir rätt uppenbart, till exempel att den här inte fungerar för negativa x. Men det finns även andra begränsningar då för vissa funktioner. Så det här är ett sätt att gå från en godtycklig funktion till ett polynom. Varför man nu skulle vilja det. Till exempel för att den här har ingen bra primitiv funktion. Men det här är jättelätt att hitta en primitiv funktion till.